Hej och välkomna ska ni vara till dagens äventyr. Idag åker vi upp till Vasa för att titta på en lägenhet. Och jag är så jävla taggad. Vi står nu på tågstationen i Hesa och vi ska snart hoppa på tåget till Vasa. Så att det är 4 timmar tåg framför mig, före jag är framme. Och sen är det 3 timmar i Vasa och sen är det 4 timmar tåg igen. Så taggad på det. Häng med. Nu har vi äntligen kommit fram till Vasa. Skönt. Vi sitter i 4 timmar i tåg. Vi bytte tåg i Seinäjoki. Och nu ska vi gå och äta. Visst? Ja. Ska vi gå till Rossa? Ja, varför? Ja. Och åt vilket håll ska vi då? Ska vi vara här? Upp med Hovresesplanaden. Okej, jag har ingen aning om var vi är. Jag är så lost och hit ska jag flytta. Det kommer ju gå bra. Nåja. Men det ska bli kul att se på lägenheten. Vi är i bilen på vägen hem. Vi har kommit från Vasa tillbaka. Så vi åker upp till Vasa och nu är tillbaka. Och nu är vi i Helsingfors. Och vi ska nu åka med bilen hem. Och jag är så trött. Och jag har typ haft migrän hela resan hem tillbaka. Det har varit jätteotrevligt. Och högljudda tanter och illaluktande tanter. Det är alltid de tanterna på tågen som är äckliga. Och fulla gubbar. Det är alltid så. Vi var då alltså titta på min lägenhet. Det jag alltså inte har berättat ännu är det att jag ska alltså flytta till Vasa. Varför säger jag Hesa? Jag har alltid helt slut i hjärnan. Jag ska flytta till Vasa. Jag ska börja studera estenom. Jag kom in. Jag har varit på inträdesprov. Ni har missat allt det för jag har inte filmat någonting. Tack för att ni tittade. Gå in och följ mig på Instagram, Snapchat om ni vill se något mer av mig. Och nu ska jag sluta vifta med mina händer. Godnatt, sov gott. Hej då.